dive in, bro? No, no. What do you do? I dive in the ocean for corals. Okay, you know what I do with them? No, no, what do you do? Necklaces. Så tar han upp sin magväska så här, och berättar, tar han upp halsband och berättar vilken färg det är på dem. Allihopa såhär black, blue, red. Och de bara berättar alla färger så här. Man, you want to buy? Bara, no, I don't want to buy. Så går man 10 meter till, då kommer en annan kille. Hey, where are you from? Sweden. Best country ever. Så här, helt, exakt. You know what I do for a living? But no, no, what do you do for a living? I dive in the ocean for corals. Så bara, okay, you know what I do with a man? No, what do you do? Necklaces. Och exakt samma, tar upp exakt samma jävla bara black, blue, red. Då visar sig att det är hela ön. Det är det enda de gör på Mauritius. Så går runt och frågar var folk är från. Du vet, så kommer varenda gång det går fram en grej. Hey, where are you from Sweden? Best country ever. You know what I do for a living? But yeah, can I guess what you do for a living? Do you dive? Do you dive? In the ocean? Do you do that for corals? Do you do that? Do you do necklaces? Black, red, blue? Så han bara helt kockad. Yes. Vad är det? You want to buy? No. No, I don't want to buy. Och man vill bara berätta. You know what I do for a living? I go back to Sweden. Talk shit about you. That's what I do for a living. Sista dagen så när vi har checkat ut allting och lagt, då har vi lagt alla bagage allting på golvet så här. Och tjejen är på toa och jag ska passa alla pass och sånt där. Och då är det någon, då är det någon svensk unge som ropar att det är bajs i poolen där ute. Och det måste man ju se. Så jag springer ut och är så här jätteglad. Och det är bajs och jag tittar och det är så kul. Och så är jag på väg tillbaks och så får jag den där känslan. Om någon har tagit någonting nu, alltså om någon skulle ha tagit våra pass eller någon väska eller någonting och tjejen kommer tillbaka då och bara, men Björn, vad fan, du skulle ju pass, du skulle ju vakta våra bagage liksom, vad fan har du varit? Och man bara, alltså, det var bajs i poolen, du vet såhär. Och tjejer fattar inte sånt, de fattar inte det roliga där. Det är som skillnad på kvinnor och män. Jag har tänkt att kvinnor, alltså, män kan göra klart saker. Alltså, det är det som är skillnad. Jag tycker, tjejen kan ofta få komma fram och säga med blommor. Bara lukta på de här. Mm, luktar gott. Men nu har jag luktat klart. Jag behöver inte lukta dem en gång. Åh, vilken liten söt bebis. Ja, jättesöt, men nu har jag tittat klart. Du vet, man behöver inte. Och en annan lite jättesöt. Ja, men jag kommer ihåg den första slutet. Jag behöver inte ens titta röd. Det är det som är skillnaden. Den stora skillnaden på kvinnorna. Och vi bodde i en lägenhet då spelade jag techno i den här lägenheten ganska högt. Och techno, det måste man ändå säga, det är en ganska enkel takt i techno, så här, 1, 2, 3, det är ganska enkelt så här. Och då är det en tant där ovanför som är, hon är så omusikalisk, alltså hon är så fruktansvärt omusikalisk. Du vet, hon kan inte spela skivor, förstår ni hur omusikalisk hon är? Och hon vill ändå klappa med i takten, vet, så hon lägger sig ner på golvet, vet, på sina 72-åriga kärringarknä, du vet, bara lägger sig ner på golvet och knackar, du vet, så här. Helt fel, du vet, det är ändå 1, 2, 3, för det är inte så svårt. Man ligger ändå helt knackig och man blir så förbannad, man höjer, du vet, så att de ska höra, du vet, 1, 2, det är inte så svårt. Så står man med en pinne, du vet, bara 1, 2, 3, det är inte så svårt. Då kommer tanten ner, du vet, och är arg på mig. När det är hon som har sabbat hela min techno då, du vet. Och den där tanten, den produkten som står utanför mig, du vet. Alltså det är, om Jay Leno får barn med en hund, du vet, det är hon som står utanför min dörr. Och det är för första gången jag känner mig precis som en kvinna, du vet, jag kan inte titta klart. Jag är bara helt paralyserad. Alltså jag har suttit... 5 minuter kvar. Okej, okay, jag måste snabba, okej, okay, vi hoppar lite. Vet ni när man är, ni vet, ni sa 5 minuter? Ja. Ja. Så, ja, det är tyvärr. Ser det så här, jag tar bort allt dåligt nu. Nu kör jag bara roliga grejer. Nu tar det tid. Det är så här, när man är full. Det är lite som ecstasy på Valium. Man är liksom med, fast man är ändå inte riktigt med. Man är liksom snabb, men man är ändå lite långsam. Jag har sett så här, du vet, folk som jagar varann på fyllan, vet, någon som kommer i full och zigzackar så här. Var på den som jagar kommer i här, vet, och den andra zigzackar bort, han bara helt förbrudad. Helt
fattar inte alls var den andra tog vägen. Det är så, det är klassiska två ölsdansen. Har ni sett en kille någon som bara står och håller två öl och kollar på en tjej? Och bara tänker för sig själv, det här går bra. Det här går jävligt bra. Vet du, som helt inte, fattar inte alls. Då, det är typiskt. Eller en kompis Daniel då, han är så jävla full. Vi sitter på McDonalds, han somnar i bettet på sin hamburgare såhär. Och vi ska skoja lite med honom, sitter i en ring runt, skriker bara Daniel, bussen har krockat, vet du. Han tittar upp. Åh oh, nej. Vet, han vet inte ens var han är någonstans. Men i alla fall, det enda stället att vara full, det roligaste stället att vara full på, det är på jobbet. Alltså folk skulle ju vara fulla på jobbet oftare. Då hade Sverige lite ett roligt land, du vet. En polis som kommer fram och lite såhär, gick det inte lite väl fort där? Säg ärligt nu alltså, för jag glömde kolla, gick det för fort? Blås. Du måste blåsa hårt så här. Nu lyssnar du rött där. Lite såhär, ja, bajar. Eller någon polis, en brandman står och lutar sig mot brandbilen såhär bara, ja, jag kommer. Får man inte kissa längre eller vilket land eller vi hamnar, du vet, kommer snubbla lite upp i trappan på det brinnande huset, fnissar under masken, man kommer med brandyxan efter polen, hugger av syreslangen, mumlar bara böger, jag vill säga, fan vad är rullpenisen innan, du vet, sådana killar, militärer som står på rad, så vilka gäller vi möter nu igen, du ska jag kanske säga någon rad, tappar. Alltså, säg inte det här till någon. Jag kommer få så jävla mycket skit. Det optimala yrket, det är ändå så här. Det är fotbollsdomare, någon som är så jävla kallad. Det är derby, AIK, Djurgården. AIK kommer fritt mot mål, han bara... Straff Djurgården. Straff Djurgården. Han går fram. Jag tar den själv. Lägger upp bollen. Försöker klappa igång AIK-läktaren. Slutar han ut bara, skjut. Den går om. Det är ändå schyssta steget. Jag minns när man var liten och såhär. Så fort jag blev uppfostrad då, det var såhär. När man såg något kul, något intressant liksom, så fort man såg en människa med tatueringar, du vet, någonting man ville se, då kom min morsa och bara kopplade mig i armen och bara tittar inte på honom, drar iväg mig från allting. Och det har gjort att jag har blivit så jävla nervös, jag har blivit så här rädd för grejer, jag är rädd att när jag åker tunnelbana så här, att jag ska komma sent. Man ska komma och kasta sig in så här och fastna med huvudet precis i dörren och börja springa med, du vet, så här, för att det börjar rulla. Någon där inne måste dra en jävla nödbroms, alla kommer stå där inne och bara tittar. Sådana panikgrejer. Jag blir såhär. Jag sitter barnvakt också. Så med en liten kille som heter Fredrik, du vet. Han har någon bokstavskombination i huvudet. Det går inte att prata med honom. Man lämnar han i 5 minuter såhär med tuschpennor. Han kommer ut och sitter upp. Ser ut som en liten version av den här killen från Prison Break. Du vet, han målat hela sig själv med en jättesnopp med hela jävla låret. Du vet, mormor kommer dit. Har du målat en elefant? Du vet bara, nej, det är det inte. Vi tittar på Pippi Långstrump, du vet, för första gången på skitlänge. Då ser jag på Pippi-låten där bara. Jag vet inte hur många som har lyssnat på den, men den går någon sånt här andra versen och bara. Har ni sett min villa, min lilla ville, gulla villa? Och vill ni veta varför villan heter så? Jo, för här kommer Pippi Långstrump, kjula upp, kjula i, kjula. Alltså, inga som helst argument till att den här villan heter Villa Ville Gulla. Ingen. Det kan vara annat var som helst. Varför slår de mig? Jo, för här kommer Pippi Långstrump. Ingen logik. Och då, Jag ska bara avrunda av nu, men jag, och så har jag åkt tåg, tågtoalett i alla fall. Jag vet inte många som har gjort det, men det jag preparerat upp en sån här toa med ett papper och allting på den vägen till Malmö i detta. Och jag får den här känslan när jag sätter mig ner, bara, låste jag nu? Och så vanligt, visst när man får den här känslan, då har man gjort det, men just den här gången bara, nej. Det hade jag inte gjort, du vet såhär, och då har man ju liksom öppnat toadörren, du vet, med helt dött byxorna, allting, och då är det ju kö
av alla gånger så är det ju kö. Och det står en farbror och tittar in. Det är precis som att jag har öppnat dörren.